Lektion 1. Prestigefyllda universitet. Har du hört talas om några av de bästa universiteten i Kanada? Ja. University of Toronto och McGill University är båda högt ansedda. Absolut. De lockar studenter från hela världen. Och de erbjuder så olika program och möjligheter. Ja, det är imponerande hur de bidrar till forskning och innovation. Exakt. Dessutom är campuslivet livligt och fullt av aktiviteter. Jag kan tänka mig. Att vara i en sådan miljö måste vara inspirerande. Definitivt. Det är en fantastisk chans att träffa människor från olika kulturer. Det är det som gör universitetslivet så berikande. Lektion 2. Ankomst till ett nytt land. Hur var ditt flyg till det nya landet? Det var långt men bekvämt, och jag är glad över att vara här. Det är fantastiskt att höra. Lyckades du vila lite på planet? Ja, det gjorde jag. Det hjälpte mig att anpassa mig till tidsskillnaden. Perfekt. Vad ser du mest fram emot under din vistelse? Jag kan inte vänta med att utforska den lokala kulturen och prova traditionell mat. Det låter fantastiskt. Mat är en så viktig del av resor. Definitivt. Det är som att smaka på en bit av kulturen. Och att träffa nya människor kommer att bli spännande också. Lektion 3. Checka in. Jag skulle vilja checka in den 15:e och checka ut den 18:e. Det låter bra. Har du redan gjort dina bokningar? Inte än, men jag planerar att göra det snart. Stor. Det är alltid bäst att boka i förväg för sinnesfrid. Exakt. Jag vill se till att allt går smidigt. Ja, och att checka in tidigt kan hjälpa dig att bosätta sig bekvämt. Absolut. Jag hatar att rusa runt när jag kommer. Samma här. En avslappnad start kan göra sådan skillnad. Allt handlar om att göra resan njutbar från början. Lektion 4. Säkerhet först. Jag är också oroad över säkerheten när jag reser ensam. Några råd. Definitivt. Håll dig alltid medveten om din omgivning. Det är så viktigt. Vad mer bör jag tänka på? Försök att smälta in och undvik att dra för mycket uppmärksamhet till dig själv. Bra poäng. Jag kommer också att hålla mina värdesaker säkra. Ja, och det är klokt att ha en plan för nödsituationer. Det är betryggande. Jag ser till att spara viktiga kontakter. Exakt. Och lita på dina instinkter, de har oftast rätt. Jag uppskattar dina tips. De hjälper verkligen att lindra mina bekymmer. Lektion 5. Skaffa ett återladdningsbart kort. Absolut. Du kan få ett omladdningsbart kort på vilken station som helst. Det är riktigt bekvämt. Hur fungerar det exakt? Du behöver bara besöka biljettdisken så ställer de in det åt dig. Låter lätt.
Kan jag lägga till pengar när jag vill? Ja, du kan ladda om den när som helst, vilket är väldigt praktiskt. Det skulle spara mig mycket krångel när jag reser. Exakt. Dessutom är det säkrare än att bära kontanter. Jag håller med. Jag kommer definitivt att skaffa en innan min nästa resa. Bra idé. Det kommer att göra din reseupplevelse mycket smidigare. Lektion 6. Hitta de perfekta topparna. Stor. Låt oss börja med att hitta några toppar åt dig. Ja, vad är din storlek? Jag vill se till att vi får rätt passform. Jag brukar ha medium på mig. Hur är det med dig? Jag är en liten. Det är alltid kul att handla tillsammans. Absolut. Vi kan hjälpa varandra att välja de bästa stilarna. Ja, och jag älskar att prova olika färger. Jag också. Det är kul att se vad som ser bäst ut i spegeln. Och det är alltid en bra idé att fråga efter åsikter. Exakt. Låt oss hitta några fantastiska toppar som vi båda älskar. Lektion 7. Läckra måltidssidor. Det låter läckert. Hur är det med tillbehör? Vi skulle kunna göra en enkel gurksallad till den. Det skulle vara uppfriskande. Jag älskar sallader med lite krunk. Ja, och det är så enkelt att förbereda. Bara hacka och blanda. Perfekt. Vilken dressing tycker du att vi ska använda? En lätt vinägret skulle komplettera den fint. Håller med. Det ger smak utan att vara för tungt. Exakt. Det kommer att balansera huvudrätten perfekt. Jag kan inte vänta med att njuta av denna måltid tillsammans. Lektion 8. Förstå konsumentbeteende. Programvaruindustrin ökar ständigt, eller hur? Ja, det är fascinerande att se hur tekniken utvecklas. Hur är det med konsumentbeteendet? Har du märkt hur mycket det förändras med nya trender? Absolut. Människor anpassar sig alltid till nya innovationer. Och företag måste hänga med för att förbli konkurrenskraftiga. Ja, att förstå konsumentbeteende är avgörande för framgång. Exakt. Det hjälper företag att skräddarsy sina produkter effektivt. Dessutom kan det avslöja värdefulla insikter om marknadens krav. Jag tycker att det är fascinerande hur psykologi spelar en roll i marknadsföring. Lektion 9. Snabba svar är viktiga. Jag uppskattar din hjälp och snabba svar. Naturligtvis. Vi strävar efter att ge bästa möjliga service. Det är uppenbart. Det gör verkligen skillnad i kundupplevelsen. Tack. Vi tror att snabb kommunikation är nyckeln. Absolut. Det bygger förtroende och förtroende för ditt varumärke. Ja, och det uppmuntrar kunderna att återvända. Jag är glad att se ett företag som värdesätter sina kunder så mycket. Vi gör vårt bästa. Din feedback är alltid välkommen.
Jag kommer definitivt att dela min positiva erfarenhet med andra. Lektion 10. Ändringar och förslag. Om vi gör några ändringar tror jag att det kan förbättra projektet. Jag uppskattar dina förslag. Vad har du i åtanke? Vi kanske skulle kunna anpassa tidslinjen för att möjliggöra mer forskning. Det är en bra idé. Det skulle ge oss en chans att förfina vårt förhållningssätt. Exakt. Dessutom är det viktigt att samla in så mycket data vi kan. Ja, och det skulle höja den övergripande kvaliteten på vårt arbete. Jag är glad att vi är på samma sida om detta. Absolut. Samarbete leder alltid till bättre resultat. Låt oss implementera dessa förändringar och se hur det går. Lektion 11. Efter en lång dag. Efter jobbet tar jag bussen hem och det ger mig tid att slappna av. Det låter trevligt. Har du några rutiner efter att du kommit hem? Ja, jag brukar äta mellan mål och byta kläder direkt. Det är ett bra sätt att varva ner. Vad gillar du att äta? Jag brukar ta lite frukt eller nötter, något lätt och nyttigt. Bra val. Det är alltid trevligt att tanka efter en lång dag. Absolut. Och så kan jag fokusera på mina kvällsaktiviteter. Har du några hobbys du tycker om? Ja, jag gillar att läsa eller titta på ett bra program för att koppla av. Lektion 12. Brainstorming-idéer. Hej där! Jag har funderat på några idéer för en ny marknadsföringsstrategi. Det är spännande. Vilken riktning tänker du på? Jag funderar på att rikta mig till en yngre publik med sociala medier. Det låter smart. Unga konsumenter är så inflytelserika. Exakt. De sätter ofta trender som andra följer. Hur planerar du att engagera dem effektivt? Jag tror att interaktivt innehåll verkligen kan fånga deras uppmärksamhet. Ja. Omröstningar, frågesporter och livevideor kan vara mycket effektiva. Jag är glad att du håller med. Låt oss arbeta med att utveckla dessa idéer ytterligare. Lektion 13. Framtidsplaner. Inte än, men jag planerar att åka snart. Det låter som en bra idé. Vart tänker du gå? Jag funderar på att åka till bergen för att vandra. Det låter uppfriskande. Jag älskar att vara i naturen. Ja, det är ett perfekt sätt att ladda mina batterier. Jag håller helt med. Att vandra är också ett bra träningspass. Exakt. Dessutom är utsikten alltid värda ansträngningen. Jag kan inte vänta med att höra allt om din resa. Jag kommer definitivt att dela mina erfarenheter med dig. Lektion 14. Historisk resiliens. Det är intressant hur baronerna bestämde sig för att stå emot orimliga krav på landet. Ja, det visar hur de stod upp för sina rättigheter och folket. Exakt.
Det är ett viktigt ögonblick i historien som formatstigningen. Och den belyser maktkampen mellan auktoritet och styrda. Rätt. Dessa beslut leder ofta till betydande förändringar. Ja, och de skapar prejudikat för framtida generationer. Det är fascinerande hur historien kan lära oss om motståndskraft. Absolut. Att lära av det förflutna hjälper oss att förstå nuet. Jag tror att det är avgörande att hålla dessa berättelser vid liv. Lektion 15. Beroendet av enheter. Absolut. Det är galet hur beroende vi har blivit av dessa små enheter. Jag vet. Det är nästan som att vi inte kan fungera utan dem längre. Exakt. Jag kommer på mig själv att sträcka mig efter min telefon även när jag inte behöver. Samma här. Det är så lätt att gå vilse i sociala medier eller spel. Rätt. Ibland undrar jag vad vi gjorde innan smartphones. Det är svårt att föreställa sig. Vi brukade prata med varandra ansikte mot ansikte oftare. Ja, och nu kommunicerar vi via skärmar. Det är verkligen ett tveeggat svärd. Vi är mer anslutna, men ändå mer isolerade. Sann. Att hitta en balans är avgörande för vårt välbefinnande. Lektion 16. Möt intressanta proffs. Det är häftigt. Träffade du några intressanta proffs på konferensen? Ja, jag träffade några inspirerande människor som delade med sig av sina innovativa idéer. Det låter spännande. Vilken typ av fält var de inom? En var på hållbart sätt och en annan var inom teknisk utveckling. UA. Det är två mycket relevanta områden just nu. Absolut. De båda har en sådan passion för det de gör. Det är alltid motiverande att höra från människor som gör skillnad. Ja, och deras entusiasm var smittsam. Jag kan tänka mig. Fick några specifika idéer genklang hos dig? Lektion 17. Matupplevelse. Dessa restauranger kan också servera fina viner till maten. Naturligtvis. En bra vinkombination kan höja matupplevelsen. Absolut. Det tillför ett helt nytt lager av smak till måltiden. Ja, och det är ett bra sätt att utforska olika smaker. Jag älskar hur vi kan komplettera olika rätter så bra. Jag också. Det är som att skapa en perfekt harmoni av smaker. Finns det några specifika viner du tycker om till vissa livsmedel? Jag brukar föredra en fin röd med pasta och en krispig vit med skaldjur. Bra val. Vin kan verkligen förbättra den totala måltiden. Lektion 18. Pjäsens karaktärer. Jag kommer att spela rollen som häxan i den kommande pjäsen. Det låter kul. Hur är det med pojken som spelar Hansel? Han måste bära shorts och skjorta, vilket är ganska passande för karaktären. Det är intressant. Den fångar barndomens oskuld. Ja, och kostymvalen kommer verkligen att ge karaktärerna liv.
Jag älskar hur kostymer kan förbättra berättandet. Exakt. Det hjälper publiken att få kontakt med karaktärerna mer. Är du peppad på att uppträda? Definitivt. Det är alltid spännande att stå på scen. Lektion 19. Planer för matinköp. Vill du gå och handla mat idag? Säker. Vad behöver vi köpa? Jag tycker att vi ska börja med lite frukt och grönsaker. Bra idé. Färska råvaror är alltid ett måste. Och vi behöver lite snacks för veckan också. Ja, lite nötter och yoghurt kanske skulle vara bra. Låter som en plan. Har vi tillräckligt med häftklamrar hemma? Jag tror det, men vi borde kolla skafferiet för säkerhets skull. Rätt. Det är alltid bra att ha en lista för att undvika att glömma något. Lektion 20. Kostnadsöverväganden. Jag är inte säker på det exakta priset, men det är ganska dyrt. Det är förståeligt. Kvalitet har ofta en kostnad. Ja, och ibland är det värt att investera i något hållbart. Exakt. Vilka saker tänker du på? Jag tittar på en del elektronik som har bra recensioner. De kan vara dyra, men en bra garanti kan hjälpa. Ja, att ha den säkerheten gör att jag mår bättre av köpet. Definitivt. Allt handlar om att balansera kvalitet och pris. Jag håller med. Jag vill vara säker på att jag får valuta för pengarna. Lektion 21. Välja pålitliga varumärken. Jag brukar gå efter välkända märken som erbjuder bra garantier. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det innebär ofta bättre kvalitet och stöd. Exakt. Jag känner mig mer säker på att köpa från pålitliga namn. Ja, och det är betryggande att veta att de står bakom sina produkter. Har du några favoritmärken du litar på? Jag gillar verkligen märken som är kända för sin kundservice. Det är viktigt. Bra stöd kan göra stor skillnad. Absolut. Allt handlar om sinnesfrid när du gör ett köp. Jag håller helt med. Att investera i pålitliga varumärken är alltid värt det. Lektion 22. Planera den kommande resan. Hej, har du tänkt på vår kommande resa? Absolut. Jag kan inte vänta med att utforska en ny plats tillsammans. Jag också. Har du börjat planera vad vi ska se? Ja, jag har letat upp några intressanta sevärdheter och restauranger. Det låter bra. Jag älskar att prova lokal mat när jag reser. Jag också. Mat är en så viktig del av upplevelsen. Finns det några specifika rätter du är sugen på att prova? Definitivt. Jag vill provsmaka de regionala specialiteterna. Det blir ett äventyr för våra smaklökar. Lektion 23. Uppträdande i Las Vegas.
Las Vegas är en så spännande plats att uppträda på. Absolut. Lönen där är bra och publiken är uppskattande. Ja, det är givande att uppträda inför sådana entusiastiska publik. Jag kan tänka mig. Energin måste vara otrolig. Definitivt. Det motiverar dig verkligen att sätta upp en fantastisk show. Planerar du några föreställningar där snart? Jag hoppas att uppträda i Vegas är en dröm för många artister. Ja, det är ett fantastiskt tillfälle att visa upp din talang. Jag kan inte vänta med att få uppleva det själv. Lektion 24. Essentials för hemmagym. Jag kommer definitivt att överväga dessa förslag. Finns det några andra saker man måste ha för ett hemmagym? Ja. Du kanske vill inkludera några hantlar och en yogamatta. Det låter bra. Hantlar är mångsidiga för olika träningspass. Exakt. Och en yogamatta är perfekt för stretching och golvövningar. Hur är det med konditionsutrustning? Ska jag satsa på det också? Om du har utrymme skulle ett löpband eller motionscykel vara fördelaktigt. Bra poäng. Det är viktigt att ha alternativ för konditionsträning. Ja, variation håller saker intressant och hjälper till med motivationen. Jag är exalterad över att sätta upp mitt hemmagym. Lektion 25. Musiksmak. Folk har olika musiksmak, eller hur? Absolut. Vissa människor gillar rockmusik, medan andra föredrar pop eller jazz. Ja, det är fascinerande hur musik kan resonera olika hos varje individ. Helt klart. Jag upplever att mitt humör ofta påverkar vad jag vill lyssna på. Det är vettigt. Ibland är jag på humör för något optimistiskt, och andra gånger föredrar jag något mjukt. Exakt. Det är som ett soundtrack till våra känslor. Och musik kan också väcka minnen. Ja, vissa låtar påminner mig alltid om specifika ögonblick i mitt liv. Det är fantastiskt hur kraftfull musik kan vara för att forma våra känslor. Lektion 26. Tävlande tenningresa. Det är otroligt att tänka på att spela tävlingstenning så länge. Ja, och 5 år efter hans pensionering räddade ett akut sjukhusingrepp hans liv. Det måste ha varit en chockerande upplevelse för honom. Definitivt. Det är en påminnelse om hur snabbt saker och ting kan förändras. Jag kan bara föreställa mig de känslor han gick igenom under den tiden. Rätt. Att ha en hälsorädsla kan verkligen sätta saker i perspektiv. Ja, det får dig att uppskatta din passion för sporten ännu mer. Exakt. Det är inspirerande att se idrottare övervinna sådana utmaningar. Jag är glad att han kunde få den vård han behövde. Lektion 27. Allmänhetens uppfattning. Det är intressant att överväga hur ett uttalande som gjorts offentligt av en kvinnlig idrottare kan uppfattas annorlunda. Ja,
Om den hade gjorts av en hane hade den kanske inte fått samma uppmärksamhet. Exakt. Den lyfter fram den dubbelmoral som ofta finns inom idrotten. Det är sant. En kvinnlig idrottare kan märkas hårt för att ha sagt sin mening. Men när man gör detsamma ses det ofta som självsäkert eller självsäkert. Ja, det är frustrerande hur fördomar kan påverka den allmänna opinionen. Jag tror att det är avgörande för alla idrottare att ha en röst. Absolut. Alla förtjänar att bli hörda, oavsett kön. Jag tror att dessa samtal kan leda till positiv förändring i sportvärlden. Lektion 28. Nätverk i industrin. Jag rekommenderar starkt att nätverka och hålla dig uppdaterad med branschtrender. Det är ett bra råd. Att vara uppkopplad kan öppna så många dörrar. Ja, och det är avgörande för personlig och professionell utveckling. Absolut. Hur brukar du nätverka? Jag deltar i branschevenemang och använder sociala medieplattformar som LinkedIn. Det är effektiva strategier. Allt handlar om att skapa meningsfulla kontakter. Exakt. Att dela kunskap och erfarenheter kan gynna alla inblandade. Ja, och det är ett bra sätt att lära sig om nya möjligheter. Nätverk kan också hjälpa dig att hitta mentorer som guidar dig på vägen. Lektion 29. Hemtjänst. Det finns organisationer som tillhandahåller hemtjänst för behövande. Det är verkligen viktigt. Det hjälper människor att behålla sin självständighet. Ja, speciellt för äldre eller funktionshindrade. Exakt. Att ha stöd hemma kan göra en enorm skillnad i livskvalitet. Jag håller med. Det är tröstande att veta att hjälp finns tillgänglig när det behövs. Ja, och dessa tjänster kan skräddarsys efter individuella behov. Det är bra att det finns resurser där ute för familjer. Absolut. Alla förtjänar omtanke. Jag hoppas att fler blir medvetna om dessa tjänster. Lektion 30. Att förstå humor. Många människor från andra länder kommer hit och förstår inte vår komedi. Det är sant. Humor kan vara mycket kulturellt specifik. Ja, det som är roligt i en kultur kanske inte översätts bra till en annan. Exakt. Det kan leda till missförstånd eller obekväma stunder. Jag tror att det är viktigt att vara uppmärksam på kulturella skillnader i humor. Ja, och att uppskatta mångfalden i komiska stilar. Jag älskar hur komedi kan spegla samhälleliga normer och värderingar. Absolut. Det är fascinerande att se hur humor utvecklas över kulturer. Och det är ett bra sätt att få kontakt med andra när det görs rätt. Lektion 31. Sympati genom erfarenhet. Hon gav tillbaka en del av sin syn, och sedan dess visste hon hur det var att vara blind. Det är otroligt kraftfullt. Det måste ha förändrat hennes perspektiv totalt. Ja, hon blev en sympatisk lärare som förstod sina elevers utmaningar. Det är inspirerande.
Det visar hur personliga upplevelser kan forma vår empati. Exakt. Hon kommer förmodligen i kontakt med sina elever på ett djupare plan. Ja, hennes resa gör henne till en förebild för uthållighet. Jag tror att det är viktigt för lärare att relatera till sina elevers kamp. Absolut. Det främjar en stödjande lärmiljö. Det är fantastiskt hur motgångar kan leda till större medkänsla. Lektion 32. Utomhus shoppingupplevelse. Jag brukar gå till en närliggande friluftsbutik. De har ett brett utbud. Det låter bekvämt. Vad brukar du leta efter där? Jag letar ofta efter campingutrustning eller vandringsutrustning. Bra val. Det är viktigt att ha kvalitetsutrustning för utomhusäventyr. Ja, och de har alltid kunnig personal som hjälper till med rekommendationer. Det är ett stort plus. Det är trevligt att få råd från experter. Exakt. Det hjälper till att säkerställa att jag gör välgrundade köp. Har du några favoritmärken du letar efter? Jag tenderar att föredra märken som är kända för hållbarhet och prestanda. Lektion 33. Att hantera sorg. Med Iran och när mitt äktenskap var över mötte jag min djupaste sorg. Det låter otroligt svårt. Hur klarade du det? Jag gick igenom många känslor, men jag visste att jag måste hitta ett sätt att läka. Ja, det är viktigt att tillåta sig själv att känna dessa känslor. Exakt. Jag sökte också stöd från vänner och familj. Det är en bra idé. Att omge sig med nära och kära kan vara tröstande. Det hjälpte mig verkligen att bearbeta allt jag gick igenom. Jag kan tänka mig. Healing tar tid, men det är en avgörande resa. Ja, och jag lärde mig mycket om mig själv under den perioden. Lektion 34. Belönande prestationer. Jag sätter upp små mål för mig själv och belönar mig själv med godsaker utan mat när jag uppnår dem. Det är en fantastisk strategi. Det håller dig motiverad utan att kompromissa med din hälsa. Exakt. Jag tycker att små belöningar gör resan roligare. Vilken typ av belöningar brukar du välja? Ibland köper jag mig en ny bok eller en snygg skjorta. Det är bra val. Det är trevligt att unna sig själv för sitt hårda arbete. Ja, och det förstärker positivt beteende. Jag tror att sätta tydliga mål är ett smart sätt att hålla fokus. Definitivt. Det hjälper mig att spåra mina framsteg och fira mina framgångar. Lektion 35. Favoritfärger. Min andra favoritfärg är blå. Hur är det med dig? Det är intressant. Jag älskar också blått. Det är en så lugnande färg. Absolut. Vissa saker är blå, som himlen och vattnet. Ja, det är perfekta exempel. Blått förbinder oss verkligen med naturen. Rätt. Det får mig att känna mig lugn när jag ser en klarblå himmel. Jag också. Och jag älskar att bära blått.
Det lyser alltid upp min dag. Den är också mångsidig. Du kan hitta den i så många nyanser. Definitivt. Från marinblå till himmelsblå. Det finns en perfekt nyans för alla. Jag tycker att det är fantastiskt hur färger kan påverka vårt humör.